Jag tror, om jag är helt rätt underrättad, att vi nu ska få se en silverberg i guldskrud. Åh, bra. Ja, Silverberg står här. Jakob Silverberg som är hela slutspelets bästa spelare. Elitseriens bästa spelare. Vad säger du när jag säger det? Ja, du, vad säger man? Att man har fått en oerhört bra hjälp från tränare och medspelare från alla möjliga som har stöttat mig fram genom den här säsongen. Och det har varit en riktigt rolig säsong och jag har njutit hela vägen. Och få avsluta på det här sättet som vi gör idag, det är liksom, det finns inget bättre. Och så slår du också Daniel Alfredssons målrekord. Har du tänkt på det? Nej, faktiskt inte. Jag läste det på Twitter att någon nämnde att vi låg lika och farsan skickade ett sms inför matchen idag. Så idag slår du rekordet, skrev han. Så det var väl lite, inte mer än så, men en liten grej i alla fall var det. Vad händer nu? Blir det NHL? Jag vet faktiskt helt ärligt inte än, utan jag får, så fort jag lugnat lite, jag har fått lite tid för att ta ett snack med agenten och så får jag se vad som händer. Och det är mycket att se fram emot i alla fall, och vi får se lite vad som händer. Erkänna att det målet du gjorde där i matchen, det är inte bara det mest betydelsefulla utan också kanske det snyggaste. Ja, faktiskt. Jag har inte gjort så många snygga mål i mitt liv. Jag skjuter ofta, så det lyckades ta mig loss från några gubbar i alla fall och skjuta sen. Så att det var en enorm känsla när pucken gick i, och det är svårt att beskriva, men det var riktigt, riktigt jävla skönt. Slutligen här också, Johan Larsson står hela tiden och snackar om att du är lönnfet. Ja, han är bara avundsjuk. Jag såg ni gjorde någon frant artikel om han med superkroppen, men han är bara avundsjuk. Är det så? Ja, det är det. Grattis och tack. Tack så mycket.